Ja, välkomna till Blaise Kalkbruk. Jag heter Kenneth Tillberg och med mig här idag så har jag Lars-Gunnar Norén med anledning av hans bok Det bleka guldet som vi ska ha ett samtal om idag. Det bleka guldet, det är alltså en roman om en gotländsk släkt i ljuset av 1600-talets kalkindustri. Varför skrev du den här boken? Och varför 1600-talet? Det hela började med släktforskning som skapade en fascination för en intressant lokal historia som jag tyckte det här måste berättas om. En ganska oomtalad period i romanform åtminstone. Så det är korta svaret. Du säger att släktforskningen ledde in dig på detta skrivande och du har ju uppenbarligen gjort en omfattande research. Är du historiker? Nej, det är jag inte. Jag är lantmätare, har jobbat med det i 30 år ungefär. Men för att kunna ta tag och skriva en bok så kändes det som att jag skulle behöva någon typ av djupare kunskap kring historia än jag hade kanske från skolan, och jag tog en kurs på universitetet för att kunna lättare kunna researcha också. Ja, din koppling till Gotland då, kan du beskriva det? Ja, det var ju så att första gången jag kom till Gotland, det var i slutet av 60-talet. Det var ju min styvfar Hasse som visade familjen vägen till Lörje, Hällby socken, och det var ett av hans smultronställen sedan tidigare då. Vi ser en bild här med mig och en kompis som badar på utsidan av Lörjeudd. Vi ser ju också Lörjeudd med sina kalkugnar här då. Och min mamma, hon berättade att hennes farfar kom ifrån Slite. Det var vad hon kände till. Hon hade inte någon närmare kontakt med eventuellt släkt. Just den gård som det här området där vi badade, det tillhörde faktiskt den gård som hennes farfar kom ifrån. Och med hjälp av Anders R. Johanssons bok om Hällbytrakten så var det ganska lätt faktiskt att följa släktlinjen tillbaka, och jag kom fram till att Längersgård hade varit i släktens ägo då i ungefär 300 år. Det fanns ju ett fastebrev, alltså motsvarande en lagfart kan man säga, från 1601, där man ser hur Thomas Nystuge då, också från samma socken förvärvar gården 1601 då. Jaha, intressant. Kan du beskriva hur du kopplar historiebeskrivningen då med berättelsen om dina karaktärer? Vi får ju följa folket på Längersgård då, i deras levande, deras vardag och fest och glädje och sorg. Efterhand så blir de ju så att säga varse den här den växande exportindustrin för kalk, men de är inte som bönder, är de ju inte riktigt en del av den kan man säga från början. Men man kan säga att efterhand så spetsas ju läget till lite grann på grund av att det föds lite för lite barn på gården, och det finns för få armar som kan hjälpa till att jobba med allt ifrån jordbruk, fiske och den lilla stenbrytning som ändå är tillåten. En besvärlig försörjning. Ja, det är det. Så därav intresset för kalkbränningen såklart. Hur mycket är hämtat från historiska källor och hur mycket är din egen konstruktion i detta? Ja, det är ganska mycket som bygger på verkliga händelser. Det är ju som så att det finns ju en hel del dokumenterat vad som händer i trakten, och naturligtvis hur överheten, deras göranden och låtanden. Men när det gäller personer då, om vi pratar om släktingar, så finns ju de dokumenterade då i kyrkböcker och kyrkans räkenskaper och så vidare. Och längre fram naturligtvis i bouppteckningar och domböcker och så vidare. Du skriver rätt detaljerat också om kalkbränningen. Hur har du tagit reda på hur det här gick till och vilka aktörerna var och hur de här affärerna utvecklade sig?
Ja, det har ju skrivits en del lokalhistoria, men när det gäller just kalkbränningen specifikt så är det väl egentligen två källor som jag skulle vilja peka på. Den ena är ju då en bok som är utgiven av Slite Kalk och Cement, som någon sorts jubileumsskrift då, om kalkindustrin på Gotland. Den är runt 43-44 den här skriven då, av Henrik Munthe, Lennart Way Mathisen och Hans Hansson. Och den tar ju upp både, ska säga, en lite allmän kalkbrukshistoria, men också ur ett tekniskt perspektiv då, så att man kan, så att säga, verkligen se framför sig hur det gick till då, liksom ganska detaljerat då. Ja. Och sen har ju då Richard Steffen då, han var rektor i Visby på 40-talet, ja, säkert längre än så, men han skrev ju en del om personer i kalkbrukets historia, så att säga. Och det är ju ganska mustiga beskrivningar, färgstarka personer, och det har ju varit tacksamt liksom att spinna vidare på de här, ja, både händelserna och personerna då egentligen. Mm. Så det finns en väl dokumenterad beskrivning av vilka som var aktörerna under kalkindustrins styrelse under 1600-talet. Ja, det gör det. Och det kan man säga att även när det gäller liksom förekomsten då av ugnar, så finns ju den inventerad och dokumenterad i den här boken på ett sätt som... Tog man upp också hur de här affärerna utvecklar sig? Framgår det mer av den dokumentation som är tillgänglig? I och med att marknaden fanns runt om i norra Europa, ja, i hela Europa egentligen, men nu pratar vi om närområdet här då, så var det här en angelägenhet då för i början då danska staten då liksom att så att säga ta kontrollen över den här marknaden, och det gjorde man på lite olika sätt. Till exempel så instiftade man något som hette Gullenske kompani. Det var nästan lite koloniala metoder över det hela då. Man ville ju att provinsen skulle producera rikedomar. Nu gick det inte så himla bra för Gullenske kompani. De verkade ju framförallt nere på Sankt Olofsholm då. Efterhand så var det två bröder då, bröderna Mattsson, Nils och Jakob, som fick i stort sett ensamrätt under många år i början av 1600-talet att bedriva kalkutvinning. Och det gjorde man ju då i Sankt Olofsholm, men också kanske på Östergarn så småningom. Man har alltså dokumentation kring hur det hela startade, hur det byggdes upp, och naturligtvis då även ritningar hur kalkugnarna såg ut. Ja, finns det någonting kvar till exempel av Lurie Wood, hur den såg ut en gång i tiden? Vet vi? Ja, faktum då att i den här boken, så i den här inventeringen som gjordes, så har man gjort uppskattningar om ugnarnas kapacitet och måtten på dem också. Och utifrån det här så har man kunnat lista sig fram då hur mycket man kunde bränna, om inte det finns dokumenterat redan i form av tulljournaler eller andra dokument. Det här med kunskapen om kalk och vad kalk användes till, hur spridd var den kunskapen hos bönder och vanligt enkelt folk? Bönderna hade ju bränt för husbehov ända sedan, ja, man ska väl säga, 1000-talet typiskt. Och det kunde de ju fortsätta med. Så att jag vill påstå liksom, i bondeståndet så var det ju välkänt vad man kunde göra med den och varför man gjorde det, så att säga. Så det fanns en god kunskap om detta. Mindre kanske om affärsmöjligheterna, men hur man gjorde kalken, hur man framställde den och till vad den användes, det fanns det goda kunskaper. Ja, just det. Det här med att starta en kalkbränning var ju inte så självklart. Det var ju flera villkor som skulle till för att det skulle kunna bli någonting. Man måste ju till exempel ha ett kungligt tillstånd, har jag förstått. Sen måste man ha kapital, och så måste man ha kunskap hur man ska gå tillväga. Och det måste vara svårt kanske för de som inte var väldigt initierade och hade kontakter att kunna starta igång detta, och misstänka. Ja, precis. Om vi pratar om de här bröderna Mattsson då, så var ju de aktiva så pass lång tid och med ensamrätt, och vad de fick sin kunskap ifrån, det vet jag inte. Men efterhand så när man lättade på
tillståndsgivningen då, framförallt när Sverige, eller förlåt, när Gotland övergår under svensk makt, så är det ju drottning Kristina då som tar över rollen som tillståndsgivare. Och hon är ganska återhållsam hon också i början. Undan för undan så lättar det här lite grann så att fler kommer in. Men de som då får rättigheterna, det är ju allmänhet myndighetspersoner från fastlandet Sverige då. Mm. Och kalken var väl en viktig, nästan strategisk produkt också. Jag tänker att i regionen, eller för all del runt hela Östersjöregionen då, så var det ju en betydande produkt, men den var viktig och man satte ju till stora resurser för att få tag i denna kalk. Mm. Så den påverkades väl av det säkerhetspolitiska läget, kan man tänka sig. Hur? Ja, man kan ju säga att marknaden påverkades av det säkerhetspolitiska läget. Mm. Absolut. Jag tror att avsättningen fanns nog i och med att efterfrågan i de här fjärran städerna runt kusterna, den avtog nog inte. Men, det var snarare ökande, antar jag. Ja, just det. Men krigföringen, jag menar, Östersjön som en ganska osäker plats långa tider här, liksom gjorde ju att det kanske inte var så lätt att för sjöfarten, helt enkelt. Då. Nej, precis. Att bedriva dessa affärer. Mm. Ja. Mm. Ja, att investera i en ugn och med allt vad det innebar, både att producera kalken, att skeppa kalken, att få betalt. Mm. Mm. Det var ju en stor risktagning. Mm. Mm. Samtidigt så måste man kunna bedöma då tillgång och efterfrågan och vilken lönsamhet man har på sikt. Mm. Hur kunde man göra det på 1600-talet? Ja, jag vill påstå än en gång att det fanns då en uppfattning om att kalken gick nog att sälja. Så att bara jag som kalkpatron lyckas smacka upp en ugn så kan jag nog sälja den, så att säga. Och du var inne lite grann på det här med hur ska man finansiera byggena. För det var ju ganska kostsamt att uppföra en ugn trots allt. Lite grann av 1600-talets mentalitet. Det var helt okej för till exempel tullmästaren i Visby att satsa kronans pengar eller tullinkomsterna på att bygga en ugn för eget bruk, så att säga. Det som var viktigt var väl i slutändan att det fanns pengar i nedersta byrålådan när det var dags för räkenskapernas dag, så att säga. Va? Mm. Man kan väl också tänka sig att informationshanteringen var väl av ett annat slag på den tiden. Det tog betydligt längre tid att få fram meddelanden och för överheten att hålla koll på sina ämbetsmän, eller för den delen de som hade satsat. Och det fanns ju en tröghet som gjorde då kanske att å ena sidan då aktörerna, kalkpatronerna, kunde inte sitta med armarna i kors bara för att de inte fick någon information. Men å andra sidan kanske de var lite av ett speciellt slag i vissa avseenden. Jag tror du nämnde någon figur som hade en benägenhet att satsa kraftfullt här. Ja, en kalkpatron som figurerar flitigt uppe på norra Gotland från 1650-talet och framåt, det är ju Gunnar Galberg. Just det. Mm. Han var ju tullnär då, som det hette. Och han uppförde ju då ugnar i till exempel Lergrav. Han hade någonting, jag tror, nere i Vibble faktiskt. Mm. Och Hideugnen uppförde han också. Och så småningom så lyckas han ju på något sätt, han får ju tillstånd från Kristina naturligtvis att bygga. Men han vill bygga då på Lörje, som är inte är hans mark, men det är ju Längers och Hemmungs mark då. Och här hamnar han i knipa då, eftersom helt plötsligt så har han inte tillgång till tullinkomster. Han kanske har satsat dem lite för hårt på andra ugnar då. Ja, så då tvingas han plocka in delägare. Mm. Och på så sätt så får ju då Jakob Länger, min förfader då, möjlighet att gå in som andelsägare då. Just det. Ja, tillsammans med en granne då, Olof Malms. Och Sven Orre då, som är tullskrivare. Mm. Ja, när man skriver en historisk roman så blir det ju
Det ställer ju krav på läsaren att få en känsla och förstå miljö och förhållanden som rådde vid den här epoken. Då. Och samtidigt så behöver ju människorna och deras berättelse vara levande och uttrycksfull. Hur gick du tillväga för att nå detta? Det var ju viktigt för mig att försöka lära känna de här människorna. Och det är ju i praktiken omöjligt, men jag måste ju ta till någon typ av metod ändå. Så att när det gällde då de som var mina släktingar då på den tiden, så tog jag till ett litet knep då, att jag på något sätt betraktar de levande släktingar jag har idag, och så försöker jag provisera vissa egenskaper då där det kan tänkas passa. Sen får man naturligtvis skarva och hitta på för att hitta någon slags bredd liksom i någon variation då. Mm. Det var lite roligt faktiskt. Att men sen har vi då andra aktörer. Prästerskapet till exempel. De tar ju viss plats i boken. Ja. Och naturligtvis på grund av att religionen hade så enorm betydelse på 1600-talet. Och det finns ju ett rikt material. I alla stift finns ju något som heter Hedaminnen. Den beskriver det. Ja, man kan säga att det är en biografi över alla präster som har verkat sedan kristendomen infördes då, i vissa fall. Och inte minst i Hällby i Lärbro så finns det ju många färgstarka präster. Och här har jag fångat upp en hel del solklar inspiration. Jag tänker på mer saker kring själva skrivandet här då. Någonting om språket. Det skrivna ordet har vi ju en viss kunskap om från böcker från den tiden. Mm. Men när man skriver en historisk roman så här och ska låta karaktärerna tala så blir det ju ett talspråk. Vad vet vi om det? Hur det kan ha varit? Och hur har du tänkt och resonerat kring att åskådliggöra det? Ja, en självklar fråga som infinner sig i ett tidigt stadium om man ska skriva om en trakt, det är ju... Alla vet ju att på Gotland talas det gutamål. Men jag bestämde mig tidigt för att jag ska inte försöka efterlikna gutamål. Därför valde jag att hitta några enkla markörer då, så att ett fåtal ord som sorg och töjs då för flicka och pojke naturligtvis. När jag pratar om får så pratar jag konsekvent om lamm. Så att ganska begränsad del. I något läge kanske utelämnar e-et när man säger inte. Va? Det blir nog ganska tydligt på något ställe. Men längre än så har jag inte velat gå. Liksom. Det skulle bara bli larvigt. Va? Jag förstår att det är en svår avvägning. Ja. För att det ska ju vara förståeligt för en bred krets av läsare. Ja, det är också. Precis. Ja. Det är ändå så att i den hemsida som hör till boken, vi återkommer till den. Men där finns ju till exempel en ordlista ändå. Där det finns några knepigare ord eller äldre ord också som kanske inte är gotländska. Men för att svara vidare på din fråga, hur pratade folk i allmänhet bortsett från dialekten då? Alltså, jag har ju valt att låta karaktärerna prata med ett ganska ålderdomligt språk. En del skulle nog uppfatta det som lite ålderdomligt eller lite, vad ska vi kalla det för, i vissa fall lite formellt. Ja, man skulle ju kunna tänka sig liksom att det här formella språket kanske mer var förbehållet de övre skikten, myndighetspersonerna och så vidare, eller kanske det översta skiktet av bondeklassen. Men man kan väl säga liksom att man skulle kunna driva det väldigt långt, men å andra sidan så insåg jag att det skulle ta väldigt lång tid och då skulle det inte bli någon bok. Så att jag... Återigen en avvägning. Såklart. Ja, det är det. Apropå tid, hur lång tid tog det att skriva boken? Man kan säga så här att 2016 bestämde jag mig för att nu ska jag skriva om det här. Jag ska skriva en bok. Det var inte självklart att det skulle bli en roman från början faktiskt. Men i och med det ändå så bestämde jag för att jag tar tjänstledigt ett år. Jag ska läsa historia på universitetet. Jag ska ta skrivarkurser. Och sen får vi se hur det går att komma igång med skrivandet då. Så det gjorde jag. Så att framme vid 2017 på våren, där då satt jag väl igång att skriva på allvar och höll på med det kanske i 2 år. Tills jag hade ett manus som jag kände att det här kan jag skicka till förlagen. Och det gjorde jag. Ja. Så 3 års tid för att, kan man säga, sammanfatta det med då. Då har vi alltså det bleka guldet i bokhyllan då. Jaha, och sen då, frågar man sig såklart.
Vad händer härnäst? Vad händer härnäst? Mm. Jag har ju bäddat för en fortsättning. Det har jag gjort. Jag ska väl kanske inte riktigt säga att det är en cliffhanger. Ja, men på sätt och vis kan man säga att det är det i vissa avseenden. Men det finns material att fortsätta definitivt. Ja. Mm. Det har ju slutat med en sjöblöt yngling som väl ska ha ett öde i fortsättningen här, till exempel. Ja, precis. Ja. Ja. Ja, ett stort grattis till utgivningen av boken, Lars. Tack så mycket. Och för den som vill veta mer så kan man gå in på sidan detblekaguldet.se. Där kan man hitta mer information och boken finns alltså ute i bokhandeln. Mycket nöje.